Tyskland så har det ju varit lagligt att både köpa och sälja sex i många år nu. Mm. Men nu finns det en rörelse, bottnar i Kristdemokraterna, deras kvinnoförbund, som vill förbjuda det. Och man ser den svenska modellen som en förebild. Mm. Jonas Källgren är på plats i Berlin. God morgon, välkommen till oss. Är det så att man pratar om den svenska modellen och marknadsför den här förändringen så? Ja, men det gör man. Inte bara i Tyskland, men i andra länder också. Man pratar om det som en framtidsmodell möjligtvis. Och då säger man specifikt den svenska modellen. Att då sexköp är förbjudet, men det är inte att sälja sex. Så det är ett begrepp här. Ibland pratar man om det på ett positivt sätt och ibland på ett negativt sätt. Och jag tänkte jag kunde spela ett klipp för er. Jag pratade med två personer häromdagen. En prostituerad som pratar om den svenska modellen och en från den här kristdemokratiska kvinnoorganisationen då, som vill förbjuda sexköp och hennes anledning till det. Så vi kan lyssna på det där klippet. Hey, ich bin Sexarbeiterin und ich mache das total gerne. Das ist für mich eine Dienstleistung und es macht mir Freude, Menschen glücklich zu machen und es darf auch erotisch sein. Ich finde, das gefällt mir. Das lässt sich in Schweden nicht verbreiten, weil es gesellschaftlich eine einheitliche Meinung ist, das geht überhaupt nicht. Wir stellen einfach fest, dass der weit überwiegende, fast vollständige Teil der Frauen eben nicht freiwillig Prostituierte ist, sondern wir sehr viel Zwangsprostitution und Menschenhandel haben. Ja, Jona, Johanna här som själv är nöjd med sin arbetstillvaro. Hur ser hon ändå på trafficking och tvångsprostitution? Jag frågade henne det och hon sa ja, det är ett problem. Det finns definitivt där. Hon förnekar inte att det var ett problem. Men hon sa vi har lagar som rör just det. Det finns lagar mot tvångsprostitution. Det finns lagar mot våldtäkt och så vidare. Och vad vi måste göra är att använda de lagarna för att nå åt det problemet. Och inte straffa oss vanliga sexarbetare som gör det här jobbet för att vi tycker att det är ett bra jobb. Vad tror du då? Hur ser möjligheterna ut att man inför den svenska modellen i Tyskland, alltså förbud att köpa sex? Vad tror du? Det kommer inte hända inom de närmaste månaderna, om jag säger så. Det finns inte ett folkligt stöd för det. Runt 70% av tyskarna är motståndare till att införa ett sånt här förbud och det finns inte något stöd hos de politiska partierna. Men om man tittar på andra länder, Frankrike, Israel och så vidare, så verkar det ju gå åt det hållet runt om i världen mot den svenska modellen. Och de här kristdemokratiska kvinnorna säger att ja, vi vill börja den processen i Tyskland. Vi vill börja den här debatten här också. Och på långsiktigt sätt kan vi kanske uppnå att vi då kan införa den här svenska modellen här i Tyskland också. Men det är ingenting som kommer hända snabbt. Då får vi se. Tack Jona för det här nu på morgonen. Tackar.